Människan har en lång historia bakom sig. Idag vet vi med hjälp av DNA-analyser att vi tillsammans med olika apor tillhör gruppen primater inom däggdjuren och härstammar från samma tidiga släkter. Det är alltså klarlagt att människan är släkt med olika apor. Även om vi är nära släkt med apor och tillhör gruppen primater, så har vi människor några unika egenskaper. Vår kropp är inte täckt av någon päls. Den är i stort sett helt naken. Istället har vi utvecklat underhudsfett som skyddar mot kyla. Vi går till skillnad från apor upprätt och våra händer är anpassade för finmotorik. Vi har större hjärnor än apor av samma storlek och våra magar är dessutom gjorda för att kunna ta hand om mer varierad föda. Vi har dessutom utvecklat tal och komplicerade språk, vilket kräver att gommen och svalget har en speciell uppbyggnad. Man tror att våra språkkunskaper sitter i speciella gener, att det skett en mutation långt tillbaka i tiden, som visade sig ha positiva effekter. Då dessa egenskaper kanske gav fördelar vid våra partner, kunde egenskaperna föras vidare till nästa generation. Människorna har inte kommit till enbart tack vare det naturliga urvalet. Slumpmässiga urval har haft en stor inverkan på utvecklingen av däggdjur. För 65 miljoner år sedan slog det katastrofala meteoritnedslaget ut de sista dinosaurierna, vilket beredde väg för däggdjuren som nu skulle bli de som dominerade. Det äldsta fossil av en primat som man har hittat är 55 miljoner år gammalt. Den liknade en spökapa som vägde endast 30 gram. Härifrån kan primaterna sedan ha utvecklats i olika riktningar till olika arter som sedan kan ha resulterat i människan. Afrika är mycket intressant när det gäller människans ursprung. I början av 1900-talet hittades en del småväxta primater som hade större hjärna än schimpansen, men mindre än våran. Dessa primater ska även ha gått upprätt på två ben och de påträffades i södra Afrika. Och man var nu mer säker på att människan härstammade från Afrika, speciellt de östra delarna. Människosläktet kan man se i ett stamträd, men detta stamträd är ingen rak linje. Det består av många brutna grenar. Vi kan därför inte se alla fossila fynd som förfäder till oss, då många av släkterna har dött ut och inte lämnat efter några efterlevande. Vi ska nu göra en djupdykning och följa människans utveckling från de första människorna till det att dagens människoart kom till. För 6-8 miljoner år sedan delade släktträdet sig i minst två grenar. Den ena grenen var schimpansgrenen och den andra var hominiderna, alltså våran gren. Från denna tid har man hittat några få fynd. Sahelanthropus chadensis, fyndet som kallas Tomai, levde för ungefär 7 miljoner år sedan och gick enligt forskare ibland på två ben. Den hade kraftiga ögonbågar och små hörntänder. Ett annat fynd, Ororintogensis, som levde för 6 miljoner år sedan, levde i skogsmiljö och gick också upprätt. Arten Ardipithecus ramidus levde för 4 miljoner år sedan och var trädklättrare, men levde även på marken. Fyndet som kallas Ardi hade små hörntänder och gripfötter men ska ha gått upprätt på två ben. År 1974 hittades ett skelett av en primat som kom att kallas Lucy. Denna primat hade gått upprätt. Kroppen var endast en meter lång och hjärnan var som en schimpans hjärna. Arten kallas för Australopithecus afarensis och levde för ungefär 3 miljoner år sedan. För cirka 2 miljoner år sedan kom den första med släktnamnet Homo habilis, som även vi, Homo sapiens, har fått namnet från.
Homo habilis antas vara en anmoder till den moderna människan. Människorna inom arten var ungefär 1-1,5 meter lång och hade en hjärna hälften så stor som våran, vilket var mycket för dåtidens primater. Vid denna tiden tog utvecklingen fart. Dessa människor kunde nämligen tillverka redskap av bland annat sten. Ur antingen Homo habilis eller den nära släktingen Australopithecus sediba utvecklades Homo erectus. Hjärnan hade nu nått en storlek mer lik nutidens människor och kroppslängden var också längre och mer jämställd med oss Homo sapiens. Homo erectus var bättre på att överleva i skiftande miljöer än sina föregångare. Det finns forskare som betraktar Homo sapiens som en uppdaterad version av Homo erectus, då vi är väldigt lika fysiskt sett. Ingen vet om Homo erectus hade någon form av språk för att kommunicera. Men eftersom hjärnan vid denna tiden började växa i större takt har forskare spekulerat i om det i alla fall hade ett enkelt system för kommunikation med ljud. Man har inte kunnat analysera DNA från någon individ ännu för att leta efter den gen som man tror är förknippad med talförmågan. Den så kallade FOXP2-genen eller språkgenen. För lite mindre än 2 miljoner år sedan skulle människan börja sprida sig till andra världsdelar utanför Afrika. Den första arten som troligtvis började utvandra är Homo erectus. Man har inte hittat fossil av andra människor utanför Afrika som är daterade till åren före utvandringen. Därför är detta en hypotes som man håller sig till. Det äldsta fossil man hittat av Homo erectus är 1,8 miljoner år gamla och har hittats i Georgien. Det har även gjorts andra fynd i Asien, Java-människan från Indonesien och Peking-människan från Kina, som båda tillhör arten Homo erectus grävdes fram på 1800-talet. Homo erectus skulle på sin håll utvecklas till en ny art, som för 400 000 år sedan troligtvis lett till neandertalarnas, även kallat Homo neandertalis utveckling. På 1850-talet hittades fossilet från en människa. Detta hittades i västra Tyskland i dalen Neandertal. Detta fynd kom därför att kallas neandertalare och det är därifrån som släktnamnet kommer. För cirka 100 000 år sedan dog släktet Homo erectus ut. Då blev det små grupper kvar ett tag till på sina håll. Homo florensis, även kallat hobbitmänniskan, kan ha levt kvar på ön Flores till 11 000 år sedan. Vår egen art Homo sapiens utvecklades inte från det dåvarande Homo erectus. Man tror istället att det härstammar från människoarter som levde i Afrika för ett antal 100 000 år sedan. För ungefär 70 000 till 100 000 år sedan började Homo sapiens vandra ut från Afrika för att kolonisera världen. Via DNA-analyser har man fått fram att det har blandat sig med neandertalare. Människor från Europa och Asien har på grund av att de två arterna parade sig med varandra en del DNA från neandertalare. Men neandertalarna dog ut för 25 000 år sedan och man vet inte exakt varför de gjorde det. Men man tror att det antingen kan ha berott på Homo sapiens grymhet eller av klimatförändringar. Nu var Homo sapiens den regerande människoarten som skulle sprida sig till hela världen. Homo sapiens ska enligt olika fynd ha genomgått en kulturell revolution. Man har hittat många grottmålningar som är minst 40 000 år gamla. Dessa målningar gjordes av Homo sapiens och detta visar att människan utvecklade mer avancerade språkkunskaper och man började ägna sig åt kulturella och konstnärliga aktiviteter.